men nu blir ni fler. Nu får ni lugna ner. Hoppa som vanligt. Det håller inte. Nu blir det ett till och håll på näsan. Men Algot, tjejerna måste också vara på. Du har ju slagit i fyra. Sen är det ju Elliot! Nu är det din tur igen. Slå hål nu på den där. Ja. En gång till. Kom igen nu, slå hål. Nu kanske Elliot ska få slå. Kom igen. Jag är efter Adam. Har vi inte något basebollträ eller något? Hampus, backa! Han får er i huvudet ni också. Backa! Backa! Tim, backa! Tim! Tim, du måste backa! Du kan göra något godis. Och jag är efter. Du sätter Ja, bra, kör på! Ska du hoppa med? Okej. Claes, har vi inte något grövre? Den går ju aldrig sönder. Ja, men den gör det alldeles strax. Den är självlagande. Självläkande. Ja. Punkteringsfri. Ja. Run flat. Piñata. Du får köpa någon annan modell. Det är inget bra med run flat piñata. Han var alltså han. Den börjar bli lätt nu. Claes, nu får du slå, Claes. Så, slå på hålet där. Där är hål i den. Luddan får slå en. Det stora barnet. Bara hämta bort och tagen i skolan. Så, då byter vi. Jag är efter till. Slå nu några gånger hårt där, så att den går sönder. Slå på hålen. Bra! Ta i. Sådär. En gång till. Ja. Ja. Ja, kämpa! Bra! Hon var helt slut. Snurra bara. Elliot, gå hit lite grann. Ja, bra Jordan! Jag är efter Jordan. Jag är efter. Jordan! Ja, grabbar! Du får inte gå så nära. Den som slår. Nej. Jag vill slå på Ja, om du sätter dig där så kan Ta på dig skorna. om du sätter dig där Han blir lite yr i huvudet tror jag, Bentan. så fixar vi. Snurrar bara. Alla barn. Hampus! Ja! Det är som näta. Sista av alla är bakåt och in. Ingen tar att han inte tar i. Slå nu hårt. Ja, Hampus, akta dig nu. Ja, jag Kom igen! Hämta kofoten, Claes. Han får något rejält att slå med. Kurt Cobain. Under Sonic. Nu Kom igen! är det flera lager också. Vet du vad vi gör? Nu tar vi bort den där och så når ni och så sliter ni sönder den istället. Ja, hoppa och slit i den allihop där. Hoppa upp och slit ner den. Ja, så, utan vapen. Allihopa! Då kommer hela grenen. Får med en gren i huvudet.
Inte med Tim. När Tim åker hem kan du ta fram de massa grejer. Vet du vad det är? Jag tror det är de där snörena som jag har limmat in. Ja. Det är de som har hållit ihop den. Ja. Kommer du Tim? Eller komma det är godis. Hörru Tony! En tur på att det är lördag. Men du tycker väl inte om godis? Jag kan inte ha det. Jo, jag vill ha godis!